out for the meaning, left outside alone. Someday, somewhere, someone will care. Your heart, one try. Ja, du är väl tillbaka här. Fitnessfestivalen del 4, och det är den korta klassen i classic bodybuilding, och vi inleder med Luan Beitoulahu. Ja, spännande namn. En riktigt tung vrickare. Ja, spännande fysik också. Ser ut lite grann som en ung och oknarkad Iggy Pop. Jag menar det som en komplimang. Ja. Musiken känner vi igen. Ja, det är ju en klassiker nästan i de här sammanhangen. Ja. Det är Benny Fenke vi känner igen här också. Sätt dig, Benny. Ja, vad tycker du här då? Jag tycker han sätter posen bra, måste jag säga faktiskt. Jag tror inte att... Jag har faktiskt inte sett honom tävla tidigare, men jag tror inte att det är första gången han gör det. Nej, jag vet faktiskt att jag har sett honom tävla åtminstone 2 gånger, tror jag, för. Och han blir bättre gång för gång, måste jag säga. Bra separation i låren, tycker jag. Han gör det bra. Jag är imponerad. Här är Tom Rosengren. Han har lite mer tryck faktiskt, framförallt i överkroppen. Ja. Bra V-form på ryggen, tycker jag. Fina magrutor. Jag tycker han behöver jobba mer på. Jag tycker han är lite flack över pexen kanske. Och sen så generellt så är han ju lite tunn kanske, men... Han har en viktklass att väga in i, så att det blir ju en problem om man ska lägga på sig alldeles så mycket muskler. Ja, nu vet inte jag vad han vägde in på här, men det känns som att man kanske har något kilo kvar i alla fall att fylla ut. Jag sa att det är riktigt bra mage. 8-packar. Precis. Han gör ett bra jobb, tycker jag också, att visa det han har. Det är lite hårdare hiphop det poseras till också. Ja. Här har vi en av förhandsfavoriterna, Brani Oparušić. Här fanns det muskler. Känns som Brani har blivit rätt mycket bättre sen sist vi såg honom. Ja, faktiskt. Tycker han gör riktigt, riktigt bra. Framförallt överkroppen är riktigt, riktigt bra, tycker jag. Bröst, axlar, rygg. Riktigt bra. Benen skulle kunna vara lite större faktiskt, för att matcha den här ganska maffiga överkroppen. Ja, det är det vi har pratat om tidigare. Det här med det tveeggade svärdet. Att får man en riktigt bra överkropp eller en riktigt bra underkropp, så innebär det ju per definition att den andra delen ser lite mindre ut i relation. Mm. Mycket bra form också på Brani. Verkligen. Här står Stefan Karlsson beredd. Ser massiv ut. Riktigt massiv. Faktiskt väldigt symmetrisk också, tycker jag. Framifrån, ska jag väl säga. Lite kvar att jobba på baksida lår där, tycker jag faktiskt. Och kanske även vaderna då. Men han har fint lårsvep, han har bra rygg, bra armar. Bra bröst. Ja, det man kan se är att det finns ju alltså classic bodybuilding. Det är klart att han ska vara lite mindre då än byggning. Men det finns ju jävligt mycket muskler även i den här klassen. Ja, den här killen har tränat hårt, det syns ju lång väg. Faktiskt. Riktigt bra jobb. Kanske lite stolpig ut i poseringen. Ja, det är en konst då, som jag sagt tidigare. Så att som man ska ta på största allvar. Här då, Jimmy Davidsson. Ja,
Jimmy är ju en riktigt, riktigt glänsande representant för den här tävlingsformen faktiskt, Classic Bodybuilding. För han representerar precis den fysiken som jag tror att man ville se när man en gång formulerade reglerna till det här. Riktigt symmetriskt och komplett och egentligen inga brister. Han skulle kunna vara snäppet hårdare om han hade valt att vara lite mer picky då. Men han har ju en fantastisk fysik och är helt komplett. Han har verkligen, precis som du säger, det här för mig känns det här som en riktigt klassisk fysik. Och det är väl lite det. Man kanske har ibland gått ifrån det lite. Alltså, just vad gäller classic bodybuilding så det är så jag uppfattade tanken från början. Liksom, att ha det här lite mer gamla Frank Zane stuket på fysiken. Liksom. Ja. Här avslutar vi med Tobias Karlsson. En grej jag tycker är fascinerande generellt där, både vad gäller byggning och classic bodybuilding, så, som är rätt kul att se, att det är så pass många som ändå är rätt viga. Och det visar ju lite också att i motsats till vad många tror så behöver man liksom inte bli stel som en pinne bara för man tränar tung styrketräning. Nej, jag vet inte om det är för att stretching har blivit på mode igen eller om det är för att folk faktiskt har en annan bakgrund än den vi kanske är vana vid. Man kanske kommer från ett gymnastikläge eller något annat där man faktiskt har för vana att vara rörlig. Och så känns det som även att det har blivit ett lite uppsving för fenomenet att träna i fulla rörelsebanor. Och det kan ju faktiskt bidra lite. Jag hoppas att det är så. Han gör bra. Jättebra posering tycker jag faktiskt. Sammanhållning, sista ronden. Här är obligatoriska dubbel biceps. Och det här jag på som har favoriter här nere. Det är på något sätt rätt skönt att man ändå inleder med just den här påsen. För det är väl, för den oinsatte så är väl det vad muskelbyggning handlar om. En dubbel biceps framifrån. Ja, det blir ju lite grann signumet för den tränande överhuvudtaget. Hur tycker du ser ut här då, i latsbredden? Jag tycker Brani ser fantastisk ut. Jag tycker att Stefan ser grym ut. Och självklart Jimmy. Jimmy, här ser vi ju också baksidan. Om vi jämför Jimmy med Stefan så är det en väldig skillnad i baksida lår till exempel. Där finns det ganska mycket mera kompletta detaljer hos Jimmy. Men Stefan har en fantastisk rygg och jättebra dubbel biceps. Han ser stark ut, Stefan. Han ser grymt stark ut. Brani har mycket detaljer också, ser vi där. Ja, bra axlar på Brani också. Riktigt bakifrån. Bra. Vi har ju här kamerasmatter i bakgrunden också. Numera är det ju... Det kommer ju en annan bild ifrån ett sånt här event. Triceps. Håll för sidan. Det är populärt. Ja. Tycker Luan sätter sina poser bra. Och Stefan som sagt tycker jag ser jäkligt maffig ut på så att säga. Jimmy är ju... Ja, om du jämför, om vi håller nästan Jimmy och Brani främst där, om du jämför de två då, hur ser du det? Det är ju äpplen och päron, hårdhet eller komplett fysik. Jimmy är ju mer komplett tycker jag. Han har inte någon synbar brist då, förutom att Brani är hårdare än han är. Ja, för mig så är Brani, han känns lite freakigare på överkroppen, medan Jimmy kanske är lite mer harmonisk och även har lite bättre balans kanske mellan övre och underkropp. Jag tror att det är tajt. Jag tror att det kommer att vara rätt mycket spridda skurar i domarprotokollen också, faktiskt. Men jag måste säga att Dricke Stefan är riktigt jäkla bra också. Ja. Hade han haft lite mer baksida lår så hade han varit riktigt farlig här. Ja,
Vi, det känns som vi kanske glömt bort Tom lite här också. Men han har ju faktiskt också en jävligt effektfull fysik. Särskilt med magen. Verkligen. Det är Luan här som kommer sexa med 90 poäng. Och Linda går lite fel. Det är den mest besvikna killen idag, så att han vill inte visa det. Han som trodde att vi spelar fotboll. Ja, han såg glad ut ändå, tycker jag. Ja. Det är inte dåligt att komma till finalen i den här klassen. Fyran hade 57. Femma. Tobias Karlsson. Tobias femma, 66 poäng. Fyran hade 57, som sagt. Det är alltid tråkigt att komma utanför pallen. Men fyran hade 57. Trean hade också 57. Men fyran och trean alltså på samma poäng här. Inte inbördes möte, men vem som har läst placering hos domarna. Se vilken otrolig mage som Tom har. Tom Rosengren. Och han kommer också fyra. Det är rätt kul, han är så pass bra magrutor att han nästan inte behöver stå i någon magpås för att det ska... Han ser ut som en röntgenplåt redan i avslappnad tillstånd. Stefan Karlsson. Stefan trea. Ja, de var lite snåla med poängen där, tycker jag faktiskt. Stefans fall, jag tycker att han var ganska... mycket närmare toppduon än poängen visade faktiskt. Oj, tight. Ja, två spännande kamper här och naturligtvis ettan och tvåan här. Bara en poäng som skiljer. Som det skilde en poäng, har ni någon åsikt, publiken? Båda de här killarna är också oförskämt trevliga, ska vi säga. Brani blir tvåa, då blir det faktiskt Jimmy som plockar hem det här. Du, det är en och annan tatuering här, som vi brukar säga. Ja, faktiskt. Brani hade någon drakliknande historia över ryggen där. Och Jimmy har ju täckt upp alla bröstet och axeln där. Så att, Stefan hade ju jobbat rätt flitigt med bläckpennan också. Precis. Vi får väl köra en tatueringsspecial här vid ett tillfälle på film. De 10 maffigaste gaddningarna. Mm. Spännande. Jimmy har ju tränat så mycket att han orkar till och med lyfta den här tunga pokalen över huvudet. Ja, den var gedigen den där. Ja. Klart för mig. Då går vi in på de lite längre grabbarna. Då är vi alltså på plus 178 cm och det är Terje Kirsch som inleder. Ja, men den här musiken känns igen. Ja. Terje ser också stark ut, tycker jag. Framförallt överkroppen. Skulle kunna vara lite tajtare. Bra armar, bra axlar. Man skulle behöva jobba lite med sina posing skills, kanske. Han ser väldigt maffig ut i den där posen. Ja, verkligen. Här är Roger Eriksson. Lite hårdare, va? Ja, riktigt bra hård. Han gör det här bra, tycker jag. Han är lite tunn, tycker jag, kanske generellt.
Men han har bra lår, måste jag säga. Kanske behöver lite mer triceps. Ja, armarna överlag är kanske lite små. Han ser ut att ha ganska långa armar. Då är det svårt att få de här riktiga bulliga musklerna faktiskt. Smal midja. Ja, det är bra. Även här skulle vi behöva posa lite mer faktiskt. Bra jobbat. Niklas Wimnell då. Massiv. Verkligen. Bra lår. Och lite skarpare posering också. Ja, han är bäst hittills i den här klassen. Är maffigt. Bra. Bra vid på ryggen där tycker jag. Lite flack över pexen kan man tycka. Och så vanligt när det är lite längre killar så är benen... de känns lite långa nästan. Men det är ju nästan kutym när man är över 1,78 lång. Ja, alla kan ju inte vara Marius Gratrud liksom. Det finns bara en Marius Gratrud. Ja, det är väl så. Ja, vi tackar Niklas då och går till Carl Svensson. Han kör också den här speciella musiken. Så du jobbar bra med defen. Bra hårdhet tycker jag. Jättebra. Jag ser glad ut också. Det här gillar jag. När man ser ut och tycker om det man håller på med. Gå inte in i skuggan nu bara. Nej, han kommer tillbaka. Åker istället. Ja, det var lite sådär... Det var ett okej försök till moonwalk måste jag säga. Bra in i ljuset igen där. Bra. Det här är bra. Ja, bra. Bra hårdhet och bra tanke med poseringsprogrammet måste jag säga. Riktigt bra. Här har vi en riktigt stor kille, Pierre Pettersson. Här var en maffig man. Ja. Riktigt bra buggar, för, framförallt med tanke på att han är så lång. Han ser lite grann ut som Greg Kovacs utan det som var dåligt med Greg Kovacs. Faktiskt. Riktigt bra. Är en björn. Ja, nu vet inte jag vad Pierre vägde in på heller, men det känns som att han är nog tyngst av alla classic bodybuilding-grabbarna i alla fall. Skulle jag gissa. Ja, det kan inte finnas utrymme till fler gram än på den här killen tror jag inte. Han är väldigt massiv för att vara så här lång. Alltså. Ja, och rutorna är som huggna ur sten. Riktigt bra. Ja, vad starkt. Marcus Lange då? Inte Rammstein egentligen. Jag tänkte att det var omodernt med Rammstein helt plötsligt. Fick du bra armar? Ja, ser ut att ha bra pex också måste jag säga. Riktigt bra pex. Ja, jag måste säga att han har skött sin discoträning riktigt bra. Ja. Kanske skulle behöva lite mer ben. Ja. Det finns ändå lite knöla längst ner på benen där också i form av vader. Så det tycker jag var trevligt. Ja. Ja, det här blir nog en rätt bra fysik på beachen i sommar mest tänker jag. Tror jag. Men han skulle behöva jobba rätt mycket, mycket mer på poseringen faktiskt. Det här är... Jag vet inte om det stämmer, men det kan mycket väl vara hans första start. Och det förstår vi sådana fall att det här är jobbigt och bökigt. Men så är det. Här har dubbel biceps.
latsbredd. Se att Pierre ser ju enorm ut. Han ser ut som en från en annan värld faktiskt. Även Niklas är väldigt stor, ska man säga. Terje ser ju riktigt schysst ut där till vänster också, tycker jag faktiskt. Måste jag säga. Ja, alla är på gång. 1, 2 och nu. Vi vänder ryggen till. Vi stampar in. Armarna upp. Jag säger Janne att man ska stampa i. Vad menar du med det? Det är väl ett sätt att dels markera att man är här, man är på plats, men också att verkligen trycka ifrån med den bakre foten så att man verkligen får drag i rumpan och baksida lår och vaden. Du, jag tycker att Niklas har en fantastisk rygg. Jag såg det där i dubbelbiceps bakifrån. Och även här i latsbredden. Ja, verkligen. Det är riktigt mycket detaljer där. Triceps. Bra triceps på Karl där också, tycker jag. Och även på Marcus. Ja, ja, verkligen, verkligen, verkligen. Det är som sagt, han har skött sin discoträning ordentligt där. Men Pierre är för mig en solklar etta i det här. Riktigt bra. Ja, tack killar. Du ser helt oberörd ut och har tränat mycket på detta. Men mage ben, är det din favorit eller? Nej. Janne är ju notorisk för att trakassera de tävlande på scen. Ja, han kan ställa de mest obekväma frågor också i det där läget. Ja. Post down. Oh, här är det hårt om platsen. Kanske kan införa någon slags brottningsmatch som några ytterligare moment för att leva upp sporten lite. Här bränner man nog av en och annan kalori under den här postdownen. Jag kan tänka mig att det läggs ganska mycket energi på det här faktiskt. Ja, Pierre ser lite ut som en staty alltså. Ja, han är riktigt, riktigt maffig och bra. Prisutdelning då? Kommer det, ja. 6 är i Marcus. 78 pinnar. Femman hade 72 och fyran 69, så det var relativt jämnt däremellan, men från Terje Kish. Terje kliver in på femte plats med 72 poäng. Han skulle kunna klivit upp ett par placeringar i den här listan om han var lite hårdare, för han har så pass mycket muskelkvalitet i de, framförallt i de övre delarna. 69. Trean hade 45. Roger Eriksson, team i form, Västerås. Roger, 4 med 69 poäng. Nej, inte Roger. Vänster, gumman, vänster. Kom igen. Roger Eriksson. Jag förstår. Han vill inte ta steg fram. Stackars Linda. Ja. Stackars Roger, skulle jag säga. Bra jobbat, Roger. Det är en liten fint man kan ta där. Att, man står kvar och sen så hoppar man på trean så går man fram och tar det priset. Janne Malmqvist.
Trea Karl Svensson där, 45 poäng. Mycket bra jobbat. Komplett fysik tycker jag. Bra hårdhet och riktigt bra genomfört. Det var i alla fall uttänkt på seriesprogram. Riktigt bra. Kan ni ta ett steg fram, ni två som inte har fått... Begär Janne fram ettan och tvåan här. Och se om de klarar sig från trakasserier. Janne är rolig också, han är en sån performer. Han är alltid värre uppe på scenen. Han, ja, han går igång på det där. Här är Niklas tvåa då, 26 poäng. Och Pierre gör en massiv seger på oss. Det gör en Ronnie Coleman. Ja. Det är också en Ronnie Coleman att banka nävarna i brädan där. Han verkar väldigt nöjd med den här segern. Och märkligt nog så verkar han förvånad. Ja, men det är ju svårt. Det är många som säger det. Att man, det är svårt att ha koll på hur man ser ut jämfört med de andra uppe på scenen. Liksom. Ja, nej, riktigt bra fysik. Riktigt bra genomförd tävling. Han underlättar ju med det här firandet, så underlättar han ju Lindas jobb lite också. Nu vet hon ju vem hon ska gå fram till. Ja, faktiskt. Här kliver vi in på en helt annan klass, nämligen Lucia Classic Pro för damer. Och det är alltså Eva Lagerhorn Blom vi ser här, som är ju, ja, får vi säga, en av landets absolut starkaste dambyggare. Ja, jag vet inte hur det är styrkan och kanske, men hon är i varje fall redan för landets bästa dambyggare. Ja, det menar jag, stark i prestations på scenen åtminstone. En av hennes absoluta styrkor är ju den fantastiska glädje och lust som hon gestaltar när hon står på en scen. Det finns ju ingenting som är bara roligare än sådär i hennes liv. Det syns ju ganska tydligt. Jag vet inte om det finns någon, varken dam eller herrbyggare, som har mer energi än Eva på scenen. Vi har ju Elitinette Wadlin som är dessutom som är stor som ett hus och dessutom poserar väldigt, väldigt inspirerande. Ja. Här då, Frida Palmell. Mycket bra jobbat. Jag har själv sett henne lite hårdare än hon var just här kanske, men riktigt bra fysik och bra presenterat. Om man skulle säga det inom dambyggning så är det ju inte alltid heller så att hårdast är allra bäst. Nej. Jag vill säga att Frida är väl också rätt mycket grövre än Michael Jackson var som hon poserar till här. Aha. Och lika tung som hela Jackson 5. Ja. Här har en rutinerad dam, Lone Nielsen. Lone poserar till en låt som är, jag tycker, är en av de bästa jag hört en kvinna framföra på jättelänge, måste jag säga. Bra kvalitet i hennes fysik, måste jag säga, från topp till tå. Det finns inte mycket många muskeldelar som har lämnats vind för våg där inte. Nej, här känner man hon är, det känns verkligen genomtränat liksom. Bakom de här, det här är inga muskler hon har byggt på ett halvår eller? Nej, Luna har varit med länge. Kul också få internationellt, om man nu får kalla det för, om man kommer från Danmark, men att få ett utländskt deltagande i den här tävlingen. Jag kan tänka mig att det här öppnar slussarna för nästa år. Ja, det är ju en viss doft av smörrebröd och Tuborg. Ja, mycket bra posering tycker jag. Hon sjunger med lite här också i sången. Ja, hon tyckte väl att låten var lika bra som jag tyckte. Hon skulle kunna vara lite hårdare faktiskt. Det hade hon tjänat på faktiskt. Men gör det väldigt, väldigt bra.
Fick hon den här fina linjen också. Mycket bra. Här då, Gisela Nylander, som jag faktiskt måste säga tycker blir, när hon liksom gjorde entré på tävlingsscenen så var det mycket som saknades och hon var väldigt hård, men det känns som att för varje gång vi ser henne, och nu såg vi henne inte där i mörkret, men så blir hon, hon jobbar på sina svagheter hela tiden. Jag tycker att hon blir snäppet bättre gång för gång. Ja, hon får till det tycker jag. Hon växer i sig själv lite grann. Det som saknades till en början var ju framförallt underutfett. Ja. Hon var ju fruktansvärt hård i sina första starter och det tror jag inte var till hennes fördel. Är nu hon lite mer lagom i form? Ja, jag tycker att det börjar kännas som att det är här hon ska vara. Hon gör det här jäkligt bra måste jag säga, för att det är väldigt svårt för en tjej att bli så här pass hård från den där första början, och hon gör det här riktigt, riktigt bra. Dessutom tror jag att faktiskt en faktor är att Gisela kändes alltså lite nervös här tidigare. Hon känns mer och mer, okej, hon kanske inte är som Eva här, men hon känns mer och mer hemma uppe på scen. Ja, hon har varit med några gånger nu, vilket självklart bidrar till rutinen. Jag tycker att rent muskulärt så har Gisela väldigt bra ben, framförallt från framifrån. Skulle behöva lite mer rygg dock för att kännas helgjuten. Ser vi att Eva ser ju fantastisk ut naturligtvis. Ja, hon ser ut som en miljon och lite till faktiskt. Framförallt på överkroppen. Rent strukturellt så har hon ju såna förutsättningar så att det finns inte. Skulle behöva lite mer ben och lite mer lårsvep för att bli riktigt komplett. Men överkroppen finns det inne, tror jag, ingen som matchar då. Det är också en fruktansvärt trevlig tjej, ska vi säga. Det syns nästan faktiskt. Ja. Men jag håller med, hon är riktigt, riktigt trevlig. Sen man vill krama om hårt och länge. Hon är precis som hon poserar, kan man nästan säga. Glad och energisk. Ja, faktiskt. Hur ser du annars då här, om du jämför Frida med Lone till exempel? Eller Lone som du uttalar det. Jag tycker att det är Frida har ju en väldigt symmetrisk fysik tycker jag, men Lone är lite mer komplett, som vi sa tidigare, att Lone har ju, finns inga detaljer hos henne som inte är hårt framjobbade, så jag håller nog Lone som tvåa. Jag tror ingen rör Eva faktiskt. Tror inte det, trots att Lone kanske skulle ligga inne med lite bättre underkroppen än Eva. Studsar Eva framåt naturligtvis på post-outen. Enda nackdel med Eva då är ju, för fotografen har ju nästan svårt att följa henne. Ja, man måste vara väldigt alert och uppmärksam, ungefär som en naturfilmare. Ja. Frida har en väldigt feminin fysik, vilket är en stor fördel. Ja, faktiskt, hon lyckas se väldigt finlämmad ut mitt bland alla muskler. Ja, det är riktigt bra. Nu ska de göra något combo post där. Det ser ut som de snackar ihop som. Jag måste säga det som sagt om Gisela, så det, och ryggen är ju förvisso hennes svaghet här, men jag vill ändå påstå att den är betydligt bättre än när hon först tävlade. Hon har ju som sagt, hon har gjort läxan, och det har hon gjort jäkligt bra. Mycket bättre duo i dubbelbiceps sitter man nog inte i Norden. Nej. Så de kalkerar papper på varandra där ute också. Tack. 60 poäng. Gisela Nylander, Sportsklubb Halmstad. Gisela blir fyra här och det är ju väldigt tuff konkurrens naturligtvis. Ja, det här är en riktigt bra line faktiskt. Även om den inte är så bred så är den väldigt, håller hög klass. Med 38, tvåan hade 33. Däremellan. 38 poäng, tredje plats. Frida Palmell. Frida 3 med 38 poäng.
Mycket bra genomförd tävling tycker jag. Frida var i USA och tävlade strax innan det här, tror jag. Då, Sverige mot Danmark. Ettan hade 20. 33 på andra, 33 poäng på andra plats. Lone Nielsen, Danmark. Det är danskt silver och det innebär att vi har faktiskt svensk guld då. Riktigt bra. Jag tycker Lone har mycket, mycket bra fysik. Kanske något halvkilo eller liknande för fluffig i konturerna för att kunna matcha Eva här faktiskt. Eva är ju lika glad nu, trots att hon gråter, som man skulle kunna tro. Riktigt kul. En riktigt härlig tjej. Och en mycket välförtjänt seger. Ja, riktigt kul att se. Ja, då kom vi in här då, i tävlingarnas sista klass. Och det är inte vilken klass som helst. Det är alltså Lucia Classic Pro för herrar. Och du, det här startfältet är ju något av det vassare vi har sett. Ja, jag tror inte jag någonsin har sett en samling, lika bred och stark samling svenska kroppsbyggare på en och samma scen någonsin faktiskt. Varför inte samma klass? Vi inleder ju här med något av säsongens komet, får vi väl nästan kalla honom, Johan Adolfsson. Ja, han vann ju Lucia-pokalen här i tungvikten dagen innan och kvalade med det då in till den här tävlingen och han gör ju definitivt inte bort sig. Han har ju till och med tagit sig ända hit i finalen. Ja, vi ska ju säga det återigen att det är ju många kompetenta namn som redan har hunnit bli eliminerade här då. Johan har ju samma energi som Eva hade nästan alldeles nyss så här. Riktigt bra. Här då, Rabbi Fakro. Rabbi är verkligen en av coming men vi har här från Sverige som tävlar i bodybuilding. Riktigt maffig och muskulös och det ger med riktigt freakiga detaljer. Lårsvep exempelvis, hans brutalt maffiga pectoralis exempelvis. Det känns också som att han alltid kommer i form. Han har hittat någonting som funkar för honom, för han kommer alltid i form. Och jag tror ett av skälen är att han egentligen aldrig är ur form faktiskt. Jag tror inte att han går upp alldeles för mycket efter att tävlingen är över. Han håller sig hyfsat tajt. Det blir rätt kul, för i Rabbi med så kan man nästan veta att man är garanterad en hög klass på tävlingen. Absolut. Och Rabbi har ju verkligen utvecklats sen vi såg honom sist. Inte minst här i det här momentet att posera och att njuta av stunden. Han gör det här riktigt, riktigt bra. Jag tycker han ser atletisk ut också. Han ser inte blockig ut, utan det känns som att han skulle kunna gå faktiskt ut och spela fotboll eller något med den där fysiken. Känner han är rörlig liksom. Han håller med. Han är inte stel och tung. Nej. Här kommer väl nästan det vi får utse till Rabbis nemesis numera. Christian Höglund. Ja. Han hade ju en väldigt rafflande duell senast på SM. Det är riktigt. Christian tog ju hem den här tävlingen förra året om jag inte minns fel. Och det är ju även här så med Christian att han presenterar ju alltid, ja, han gör nästan aldrig besviken, utan det är liksom, det är bra form, det är bra kvalitet rakt igenom och det är ju framförallt otroliga jävla vader. Han har grymma detaljer och det enda som man kan säga till Christians nackdel är att hans timing inte alltid är det bästa. Att han har problem att komma i tid till tävlingarna, men när han väl kommer på plats och väl får på sig färgen så är det alltid hög klass. Jag tror att han missade väl lite på förbedömningen, han kom lite sent och inte riktigt han
som de missar lite med olja eller vad det nu var. Ja, det är som det brukar vara. Han inte riktigt menar pistolen smäller, men han kommer riktigt bra på slutet här och här är han ju riktigt bra. Men han vill väl helt enkelt ge de andra lite handikapp. Ja. Nej, Christian är skön. Han är riktigt skön kille faktiskt. Avslappnad snubbe. Här då så har vi faktiskt en kille som, det är absolut inte första gången vi ser honom, men trots det så chockar han nästan lite när han kliver in här, för han är ju, så här bra har vi aldrig sett Daniel Lundell. Nej, det är, man blir nästan lite mållös faktiskt när man ser Arne här, för att han har fått till alla detaljerna till en sjukt komplett helhet, och han är fyllig, han är hård. Och han är fruktansvärt symmetrisk och han framvisar sin fysik helt fläckfritt. Och du, den här underkroppen som han har fått fram är ju liksom någonting i hästväg verkligen. Nej, det är brutalt. Det är riktigt, riktigt brutalt. Han håller faktiskt proffsklass skulle jag säga. Han är riktigt, riktigt bra. Mycket bättre än så där blir det inte. Jag tror inte det går att bli bättre än så där faktiskt, som jag ska vara ärlig. Riktigt bra. Här är det någon då som ska kunna hota Arne, så är det väl den här mannen, för det är inte vem som helst som går in på scenen, utan det är ju den levande legenden Fredrik Age. Efter, jag vet inte hur många års frånvaro, om det är 10 eller 9 va, eller om så kommer han tillbaka, Fredrik Age, och som han kommer tillbaka. Det är ju inte bara det patenterade leendet som är på plats, utan det är ju, ja, det, vad ska man säga liksom, här, det är ju inget annat än kvalitet här. Kolla de vaderna, kolla den magen, den midjan, kolla den ryggen, och när han vänder sig om här så är det ju det är ju... Ryggen är ju löjlig närmast. Den är faktiskt riktigt för jävla larvig. det går inte att hitta mer detaljer och kvalitet i en rygg än den Fredrik faktiskt har här. Det har ju din röst också. Det måste man ge honom en rätt stor bonus för att sätta här. Han är etta på din lista, förstår jag. Ja. Nej, men dessutom så är han ju väldigt bra på sör. Alltså han har ju liksom, det är ju ingenting som brister här, utan allt är genomarbetat. Det enda lilla, och jag måste ju säga det då. Det enda lilla negativa med Fredriks fysik här idag är ju att hans lår inte är riktigt, riktigt, riktigt vad de var en gång i tiden. Och han slet ju av båda låren här för några år sedan under... En yrkesutövning tror jag det var. Och, Ja, men det är riktigt bra hur som helst. Här är vi ju, på tal om då skador, så... på tal om bra vader kan man också säga. Men på tal om skador, så Lennart Brandt här, han har ju inte varit helt förskonad från skador genom åren. Nej, han har haft lite otur måste jag säga. Eller riktigt jävla mycket otur om man ska prata svenska. Jag tror att allting som kan gå sönder på en kropp har faktiskt Lennart mer eller mindre råkat ut för, vilket är... Och trots det står han där och ler som att det här vore liksom en dag på stranden. Han är ju alltid... Det känns som att han nästan alltid är glad. Men du, jag måste återkomma till det. Kolla de här vaderna liksom. Ja, Lennarts vader är beryktade. Det finns ju, med Lennart ska man säga det, det finns ju kopiösa mängder kvalitet i hans fysik. Men det blir lite just på grund av skadorna, så det hänger inte riktigt ihop på det viset som det gjorde förut. Alltså det är, jag vet inte, det är svårt att sätta finger på det. Men han är naturligtvis fantastiskt bra. Men han hade det inte varit för skadorna hade han kunnat liksom ännu varit några stråvassare ändå. Absolut, så är det. Så spänt in. Janne tycker att han behöver instruera de här grabbarna lite i posering. Ja,
rent tekniskt att titta Arnes dubbel biceps. Han lyckas smita ut ena foten där som han egentligen inte får göra, men han gör det på ett sånt snett så att han faktiskt fick göra det för domarna. Här känns det nästan lite taskigt att låta folk förlora. Ja, faktiskt. Den här posten tycker jag är Arnes absolut bästa. Han tycker att alla hans förtjänster framträder riktigt bra där. Vänder vi ryggen till och även dubbel det är nästan svårt att kommentera här för Ahler. Han måste kommentera. Men det där är ett månlandskap av någon sort. Och även Arnes rygg baksida där är helt sjuk. Även Lennart har ju hur mycket detaljer som helst. Ja, det är... Och triceps, valfri sida. Det Arne har gjort här vet jag, han berättar för mig att han har ju faktiskt jobbat en del på gluteus och det via på den vägen så har han liksom även fått benen till en annan nivå. Tack så mycket och avsluta med. Och det syns faktiskt. Jag har aldrig sett hans poseringsbrallor sitta så tight över enda lykten faktiskt som de gör nu. Kolla Fredriks mage här. Det är fantastiskt. Det är ingen guppfläsk här efter comebacken. Nej, precis. Det är fantastiskt bra. Tack så mycket. Men här är ju nästan var en kameran hamnar så höjer man på ögonbrynen åt en bra fysik. Ja du, här är vad vi kallar för en julgran. Oj, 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 oj. Jag tycker det är skönt med Rabbi och Christian här, för det är på något sätt, de gör krabbe mot varandra, de följs åt lite här. De hittar en egen liten duell i inledningarna. Ja. Och Johan, han gör inte alls bort det där ute på hörnet. Nej, Johan är riktigt bra. Alltså, det är, han, och det är kul här liksom, för att kolla på Johan som är så pass lång och stor och så vidare. Han är ju inte heller en block i fysik. Liksom. Han är tajt midja, riktigt bra mage, hårdhet, allting är där. Men du, kan du påminna om en bättre rygg än Fredriks på en svensk scen? Nej, faktiskt inte. Oj, han är även abs control. Så att hela hans bål är ju helt fantastisk. Då är det dags då. Och då är det inte för prisutdelningen, utan här är Janne som vill göra en honest woman av Rosie. Får man höra att jag... Ja, vi får gratulera här. Sexa med 77 poäng. Lennart Brandt. Sexa blir Lennart. Och det är som sagt, det är väl ju skadorna då, som hindrar honom från att klättra i de här sammanhangen. Jag tror Lennart är jättenöjd med att komma sexa trots allt. Det är ett jättebra gäng att tävla mot och Lennart är nästan alltid glad som sagt. Han var bara en poäng faktiskt från femteplatsen som Johan tar här. Jag vet att Johan, han var ju rörd bara över att få tävla mot de här grabbarna. Ja. Trean hade 56, så det var otroligt jämnt om emellan också. Men någon ska bli fyra. Som vanligt då, mellan fyran och trean. Rabbi och Christian här. Ja. Och det är Rabbi som... Nej, det är väl... Christian blir fyra faktiskt. 58 poäng. Och Rabbi såg riktigt glad ut faktiskt. Rabbi, du såg lite halvlycklig ut. Halvlycklig? Kan ni ta ett steg fram? Eller tillsammans nu, ni tre där.
för att Rabi saknar egentligen bara vader för att bli riktigt, riktigt, riktigt bra. Arne är fruktansvärt bred här och även Fredrik. Det är lite, de får väldigt, väldigt bredd i fysiken. Och Rabi, vi har sällan sett en sån nöjd trea. Nej. Och det ska han vara. De han faktiskt förlorar mot här, det är Sveriges bästa kroppsbyggare faktiskt. Både nu och under ett antal år, skulle jag säga. Skiljer alltså 5 poäng mellan andra och första plats. Fredrik Agi, comebacken, når inte enda vägen fram, men han gör liksom, ja, det är en dunderinsats. Ja, helt fantastiskt. Jag vet att det finns ingen som ogillar att komma tvåa mer än Fredrik. Och hade det varit för några år sedan så hade den där bucklan åkt rakt ut i publiken. Men Fredrik tog det där med fattning faktiskt. Jag tror att han är nöjd. Han kan inte vara annat med tanke på den fysiken han presenterar. Nej. Arne ser ju nästan... han ser förbluffad ut. Ja. Arne har varit bättre och bättre tycker jag också. Det blir ju längre tävlingen led. Han var bra redan på förbedömning, men till den här finalen så tycker jag han torkade till lite grann extra och var riktigt, riktigt perfekt faktiskt. Vi ska väl säga det att Arne hade ju hälsoproblem med en inflammerad blindtarm här tidigare i år, och han vill inte riktigt få till hårdheten till SM. Blev lite hårdare till nordiska, och fram till nu Lucia Classic Pro så följer alla bitar på plats liksom, och det är väldigt, väldigt förtjänt där. Jättekul tävling också, verkligen. Ja, verkligen, och vi får väl tacka för oss här då, så ses vi nästa år helt enkelt. Yes.